En bok som jag håller nära mitt hjärta är den här, Våra förlorade hjärtan av Celeste Ng. Den handlar om 12-årige Bird, vars mamma har kinesiskt ursprung. Den utspelar sig i en nära framtid då man skyller alla misslyckanden i USA på kinesiskt inflytande och alla barn måste fostras enligt strikt amerikanska patriotiska principer. Om man inte gör det så blir barnen omhändertagna. Men i hemlighet så finns ett nätverk som via biblioteken försöker få kontakt med varandra och ta reda på var de här barnen har tagit vägen som har försvunnit. Och det visar sig att Birds mamma har en väldigt speciell plats i det här nätverket. Hans mamma som har varit försvunnen i flera år.